Då är vi dags igen. Dörra.se är här med Jonas Wallerstedt inför matchen mot Trollhättan imorgon lördag klockan 16.00. Sist vi intervjuade dig fick du inte vara med, Valle, men denna gång är du med, va? Jajamän, idag är jag med. Härligt. Eller idag, imorgon. Imorgon, ja. Men nu, Valle, 5-0-seger senast. Hur känns det? Ja, det känns bra. Vi fick ut det vi vet att vi har i kropparna och det kändes riktigt skönt. Så att förhoppningsvis kan vi få ut samma spel imorgon också. Och du gjorde mål också, va? Ja, fick trycka dit 3-0-målet. Var det nick, volley, skott eller? Ja, det var en nick. Jag varit lite knuffad så backen i öster hjälpte till lite. Så att jag fick en liten touch på den. Men hur kunde det bli 5-0 då? Nej, vi spelade riktigt bra och vi satte våra chanser och vi hade så många chanser. Vi kunde lätt bli några mål till, så att nej, det blir så ibland. Nu ska vi möta Jönbon Trollhättan då i en match på lördag i kyligt Sundsvall som det nu ska vara. Vad tror du om den matchen? Nej, Trollhättan, de slåss ju i botten där för att vara kvar i Superettan, så att självklart blir det en jättetuff match. Och jag menar, vi slåss i toppen så att det kommer bli förmodligen en ganska jämn match. Men jag hoppas att vi drar det längsta strået. Ja, det kan ju vara en viktig match. Hur många matcher kvar sen då efter den? Ja, det är ju näst sista där så att det är en kvar efter. Då är det riktigt viktigt. Vad vet ni om Trollhättan då? Ja, vi mötte dem ju i våras där nere och då spelade vi på gräs. Och de är duktiga, de har några duktiga spelare. De har vi inte fått till det riktigt i år, därför de ligger nere i botten. Men jag vet att vi hade problem mot dem förra året, så att det är ett bra lag. Har Sören sagt något speciellt inför matchen? Nej, inget speciellt. Vi brukar ju ha lite genomgång samma dag och gå igenom motståndarlaget. Och självklart har vi tränat lite under veckan också på vissa grejer. Sådär. Men inget speciellt just för att det är väldigt Trollhättan. Ja. Sist vi intervjuade dig så tippade du 1-0 till Giffarna. Det var 3 lika. Får vi ett bra tips inför morgondagen då? Ja, jag tror vi vinner med 3-0, säger du. 3-0, det är ett bra tips till Giffarna. Gör du mål själv? Ja, hoppas det, men det bara vi vinner så spelar inte det så stor roll. Ja, bra. Du önskar vi lycka till från dörra.se. Tack för det. Bra.